Det går att göra enklare anmälningsformulär eller enkäter i Canvas. Funktionen är lite knölig och har en del nackdelar. Jag ska visa hur det går till och så ska jag samtidigt berätta hur du kommer runt en del av de här nackdelarna. Det jag har använt är alltså det helt vanliga verktyget för att göra en quiz. Men här nere på quiztyp så har jag valt att jag har satt det som en ej betygsatt undersökning. Det går också att välja att sätta det som en betygsatt undersökning. Och det som händer då det är att man kan sätta ett antal poäng som alla studenter som svarar får samma poäng som en belöning för att de har svarat på quizet. Men jag väljer ej betygsatt. En bit ner så går det också att välja att sätta det som ett anonymt quiz. Akta dig för den inställningen ifall det inte är så att du absolut måste ha det anonymt. För den gör det mycket besvärligare att hantera svaren sen. Frågorna är gjorda på exakt samma sätt som jag gör en vanlig quiz. Men jag har inte markerat vilka svar som är rätt och fel. Utan bara lagt in de olika alternativen. Det finns lite olika sätt att se svaren på. Om det är en undersökning som inte är anonym så går det att klicka på de här prickarna och välja visa studentens undersökningsresultat. Så får jag upp en lista över de studenter som har deltagit och kan klicka på namnet för att få hela svaret från en viss student. Ett annat sätt och det som faktiskt är mitt favoritsätt det är att jag väljer undersökningsstatistik. För ofta är det ju så att det är en överblick man vill ha snarare än detaljerna. Och då får jag upp en sån här sammanställning där jag kan se till exempel här att det är två stycken som följer med. Och om den här nu inte är anonym så kan jag också klicka här där det står två respondenter. Och så får jag upp namnen på de som har valt att de kommer att följa med. Och så långt så är det ju rätt så okej. Problemet kommer när jag har valt att ha en öppen fråga eller om det är så att jag har valt att göra den anonym. För en öppen fråga, där får jag inte upp svaret när jag klickar. Jag får bara veta liksom vilka som svarade. Utan om jag vill ha alla svaren på en öppen fråga samlade och jag vill ha dem samlade i ett Excelblad, då får jag istället gå högst upp på sidan och välja det som heter studentanalys. Hos mig blev filen nedladdad direkt. Det kan också bli så att man får en fråga ifall man vill ladda hem den eller ifall man vill öppna den i Excel. Men det är inte någon bra idé att öppna den i Excel direkt för den behöver öppnas inifrån Excel. Så gör så att du laddar hem den. När du har laddat hem den, då öppnar du Excel. In i Excel går du till fliken data och sen väljer du data från text. Och så behöver du hitta filen. Jag tror att den hamnade i hämtade filer eftersom att jag laddade hem den. Och där hittar jag den. Och sen kan jag bara klicka på den och välja importera. Sen väljer du att filen har avgränsade fält. Och så klickar du på nästa. Och ser du här nere i förhandsgranskningen att den är avgränsad med kommatecken. Så jag bockar för komma också. Och sen klickar på slutför och klickar på okej. Och då får jag in alla svaren från det här anmälningsformuläret i Excel.